det är en romantisk komedi. Det är en riktig feel good rulle liksom. William Bellman som har skrivit manus. Det började, han berättat som en slags fyllefantasi om vad som skulle hända om Lars Leijonborg och Per Nudel fastnade i en hiss på Rosenbad. Folk spelar ju innebandy och gör allt möjligt, men liksom alla kollar på film. Det är ju filmfest liksom. Jag tycker det är fantastiskt.